Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Hej på dig, Christus Vippitus. Ja, men god dag, gott folk. Idag är vi lugna och harmoniska. Jajamensan! Och figgen har druckit X-Gamer. Jajamensan. Jag tänkte vi tävlar om vem som får en guld först. Och vi spelar på Mississippi Acres, där det finns lite alligator bland annat. Figgen hittar den absolut lättaste tävlingen här, där man ska skjuta ett djur. Vi får se hur lång tid det tar. Jag ska vinna idag, jag ska vinna. Vi tar och skjuta ett djur, challenge. Ja, och skjuta den korrekt dessutom. Det ja, men herregud, det finns väl hur mycket alligatorer som helst på detta spelet. Hallå, Nasse. Det är en björn. Ja, det brukar ju vara grisar som är Nasse om inte annat. Ja, men inte Nasse en björn också? Nej, det är en Nallepu. Nej, det är han inte. Nasse är en gris. Ja, men... Nasse har en boll. Vad heter den björnen då? Nalle. Nalle har en boll eller något sånt här. Vilbert heter bollen. Willy. Ville. Okay. Vad fan heter bollen då? Jag vet inte. Han som... Jag skjuter tre skott. Undrar om jag har träffat away. Någonting. Jaha, Wilbur. Wilbur. Nej. William. Vilgurt. Men kan jag träffa så... Här dog det. Vad fan heter den då? Wilson. Wilson heter den. Jag tror jag sa varenda ord, namn förutom Wilson. Ja. Ja, jag börjar med två kalkoner, ja. Gör det du. De flög in i mig. Ja, kalkoner ja, men då får du guld direkt. De är ju de lättaste djuren att få. Färdig! Ja, precis. Det var en. Ja, ja, var en silver också. Extremt. Ja. Jag tycker kalkoner är bara guld när man skjuter dem. Vad vill du tävla i nu? Ja, ta någonting som vi kan ha en tävling i. Ja, okej då. Skjuta hjärta. Ja, det låter som en tävling för mig. Gör det. Ja. Heartbreak challenge. Hit an animal in the heart. Raccoon, det känns som en 22. Ja, en stor 22, men det är klass 2. Klass 2 djur, det är inte klass 1. Men då är det en 243 där man tror. Det borde funka, ja. Ska vi se ifall om det... Är det jag som låter? Är det du eller jag som låter? Alltså, ljudet ja. I det här spelet är fortfarande väldigt buggat ibland, kan jag tycka. Ja. När man går och så låter det som att det är någon som är framför en, eller från... Har jag på mig hörlurarna åt rätt håll? Ja, det har jag. Vet inte jag. Nej, det vet jag. Nu fick jag min hyra. Hyra? Min hyreshöjning. 5% upp. Ja, det kan du gött ha. Förslaget som låg först var 10, så att jag är nöjd. Ja, pratar du seriöst om din jävla lägenhet här nu mitt i handtransnittet? Ja. Ja, just det, det brinner också. Jaha, va? Två bort. Ja, men telefonen blippar till, men sådär. Har du den 112-appen? Nej. Nej, det borde du ha. Varför det? För att om det händer någonting i närheten av det så blippar den till och säger att du var lite försiktig. Jaha. Här. Rekommenderas. Då blir man ju trackad hela tiden. Oj, nej. Du som var så mycket dölja. Nej. Nej, men ändå. Jag känner nej, inte att jag vill bli trackad. Han som har 15 olika telefoner. Google. Nej, vänta lite. TikTok. Ja, TikTok lyssnar ju sig på allting vi gör hela tiden. Så det... Ja, så att jag rekommenderar den appen. Det är dagens rekommendation. Jag tycker inte om den här banan. Varför inte då? Nej, jag bara gör inte det. Jag tycker inte om den här negativ. Banan. Nej. Jag sticker härifrån. Ja. Jag sticker till en annan bana. Och, det här hade varit lite coolt faktiskt. Ja, men jag har på två olika banor. Det är ju inte direkt omöjligt. Kan man säga. Vad händer här bort? Vad jagar vi? Hjärta var det. Hjärta. Rippigt lilla hjärta. Heartbreaker challenge. Jag fick en diamond igen för några dagar sedan. Du kommer ihåg när vi jagade sist? Du och jag. Då var vi ju på Finland. Revenpolikost. Finland, det var vi ja. Då så såg jag en diamond. Som ja, en anka. Ja. Som jag sa, låt den vara, ta den en annan dag, sa jag. Ja, och då gjorde jag det. Ja. Det var en diamond. Ja, grattis. Tackar. Vi har fått lite grattis för fikon här i kommentarsfältet.
Väldigt kul att du är med i Harry Potter förresten. Ja, du också. Du är med i Harry Potter. Jaha. Professor Figg. Jaha, jaha. Det var faktiskt väldigt roligt. Ja, vad kul. Jag syns att det inte fanns Coop. Coop finns Coop. Inte. Coop. Ja, det är lite tråkigt faktiskt. Så först när de började prata om Harry Potter Legacy, eller Hogwarts Legacy, så trodde jag att det var ett MMORPG. Aha. Alltså, imagine. Just telling you. Av alla MMORPG som är där ute, varför har de inte gjort ett MMORPG i Harry Potter? Det är ju civilstort det universumet egentligen. Ja, jo. Med alla böcker där till och alla, du vet... Ett MMORPG-idé med alla bossar. Och det finns ju supermycket bossar att kunna, du vet, att göra raids på. Och ja. Dungeons och annars moster. Det är mycket som helst. Och jag menar, förutom husen då så kan man ju starta i olika skolor, tänker jag. Ja, det är med. Så här, om vi säger att om du spelar från Skandinavien, då startar du i den skolan. Och så får du välja ett av husen. Fast då blir det ju andra hus också i och för sig. Det är väl bara i Hogwarts de husen är. Oj, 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 oj. Vad är det här då? Är det klass 4? Ja, det är det. Jag ser inte det i grisakno. Ja, men grisen, 243. Det är väl klass 4, så det borde funka, ja. Precis. Ja, det är klass 3. Klass 4 är det nog. Jag tror det är klass 4. Det borde jag i och för sig sett nu när han lät. Jag kunde ju kolla att det var för gjorde inte det. Han hör ju garanterat mig kommer här då. Dong, dong, dong. Jag är Chris Whippet. Dong, dong. Det är lite som elefanterna i Djungelboken. Dong, ja. Dong, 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 dong. Jag tror Djungelboken har bara sett hela en gång för 100 år sedan. Det där var ju inte så jävla bra, Whippet. Det blev dåligt. Nej, jag sköt på en räv som sprang förbi mig. Med 243. Ja. Jo, men det funkar. Ja, men inte 5 skott i ryggen. Nej, det funkar inte. Nej. Och att den inte dör utav det. Varför skjuter du så mycket då? Därför den sprang ifrån mig. Ja. Och jag tänkte att dig vill jag ha. Och nu skrämde jag ju naturligtvis bort alla grisarna också. Ja, stackars krisvippigt. Ja, stackars räven, för den är skadeskjuten. Jag borde dött här någonstans. Jättegris. Bom, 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 bom. Hur fan går den melodin? Det är något sånt liknande. Jag kommer inte ihåg. Han heter väl General någonting? Ja. General H, typ. Någonting på H, tror jag. I... Javata. Det är för fan. Det är ju Pokémon, tänkte jag säga. Men vad heter det? Vad fan heter den nu då? Kaivata. Nej, vad fan heter den? Pock. Ja, men herregud. Jag borde väl kunna mina Disneys eller? Pocahontas. Ja. Nej, Kaivata är ju den här andra. Ja, det är ju han med fjädern. Nej, ja. Så fan. Det är väl han med fjädern och kanoten eller? Kaivata. Fjädern i huvudet, hatten och så kanoten. Eller tänker jag på... Nej, jag vet inte. Fan, fingret, sluta nu. Vet, för övrig Djungelboken är ungefär lika gammal som dig. Den kom 1967. Ja. Jag kollade på en del av den här om dagen. Och jag bara såg hur de hade... Man ser hur de har ritat. Alltså... Överste Hati heter den. Vad heter han, sa du? Hati. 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 Ja. Vad är det där för någonting, ditt djur? Jag ser inte, för du springer bland blommorna, din äckelrotta. Det måste ha varit en raccoon. Sluta springa bland blommorna. Översta Hati. Ja, inte på engelska. Jo. Nej, heter han det verkligen? Ja, då såg man i alla fall att, du vet, när man lägger ihop x antal tecknade blad så blir det rörligt. Man såg hur de hade målat serien liksom, eller videon, filmen. Det var väldigt roligt. Man ser verkligen hur gammal den
den är. Ja. Gentemot de nya Pixar/Disney-filmerna. Jo. Jag tycker alltså de gamla har ju en helt annan skärm. Oja, oja. Oja. Sen hörde jag den faktiskt på engelska också när Baloo sjöng. Och den är ju helt, alltså men jag tänker, nu när man är vuxen och man hör vad de säger, yeah. Och det är en helt annan innebörd egentligen än vad den är på svenska lite, kan jag tycka. Men på engelska så rimmar den på ett helt annat sätt med vad de säger. Sjukt bra, jättebra, jätteroligt, skitsaksamma, nu jagar vi. Vilken är min favorit old school Disney då? Snackar vi old school som i Djungelboken? Ja, alltså som är tecknad, inte animerad. Nej. Är Lejonkungen för nytt eller? Nej, den är animerad på riktigt så att säga. Den är ganska gammal också, det är ju ändå 90-talet så. Ja, 94 kanske? Typ. 95 kanske? Kanske något sånt. Det var väl typ Pocahontas som var sista klassikern så att säga. Kanske var. Ja, då ska jag nog säga Lejonboken faktiskt. Lejonboken? Lejonkungen. Det är nog en favorit. Ja, min är svärdet i stenen. Ja, den är för jävla bra. Ja, den scenen när de förvandlas. Jag har sett den alldeles för få gånger faktiskt. Ja, ja, jag är jättekär i den. Nej, jag vet inte om det. Men jag menar, av alla Disney-filmer. Oj. Alltså, den är också gammal som gatan liksom. Oh ja, men jag tycker ändå att jag har sett så Disney-filmer så många gånger. Men den har jag faktiskt sett väldigt få gånger. Vad sa vi att Raccoon var? Klass 2. Det var det. Undrar man kan få träffa ett hjärta. Undrar man kan träffa ett hjärta sådär. När den ställer sig på bakbenen. Jag tror jag hörde ditt skott där. Mullra till lite. Ja, 1,5. Du är inte så långt bort då. Nej, men jag får två djur. Ja. Har vi ett hjärta där eller? Är det här ett hjärta? Flash, jag tror du märker precis right, när du lung, träffar. Liver, stomach. Aha, okej. Okay. Jag ser för fan inte ens hjärtat. Vart är hjärtat, gott folk? Ja, där uppe är hjärtat. Jaha. Längre upp alltså. Vänta, va? Är den så långt upp? Ja, den är svinlångt upp. Hjärtat är alltid längre upp än vad man tror. Den är ju för fan uppe vid benet typ. Ja. Vad var det för klass på djuret då? Två. Eller vad menar jag? Valör. Ja. Silver. Ja, det var det. Silver tror jag. Ja, på den frågan. Var det ja? Du talade ja. Det var ett ja. Svärdet i stenen, ja. Det är ju Merlin med där. Jajamän. Förvandlas väl till en uggla eller vad är det? En mus? En ekorre. Ekorre kanske är. Men är det ingen som förvandlas till en uggla då? Varför känner jag en uggla i den? Det är Archimedes som är Merlins medhjälpare. En uggla. En uggla, ja just det. Ja. Uggla. Hoho. Vi har ju... När jag var liten så hade vi... Jag tror att de var väldigt klassiska för typ 30 år sedan. Men det fanns Disney-böcker. Ja. Alltså ganska tunna böcker. Men... De var Disney-böcker helt enkelt. Mm. Det fanns hur många som helst. Men då hade jag svärt till stenen i en sån bok. Jag tror, vi diskuterade faktiskt off-cam där med bokklubbar och grejer. Vilka va? Du och jag bland annat. Bokklubbar? Ja. Det här med att läsa. Ja, det gjorde vi. Ja, okej. Okay. Men då prenumererade, det borde man kunna säga. Ja, på böcker, ja. På ju sådana Disney-böcker. Jag prenumererade på DVD-skivor. Kommer du ihåg det? DVD-skivan kommer jag ihåg, ja. Nej, men DVD-filmer. Ja, det har jag nog aldrig gjort. När då kunde man hyra DVD-filmer och så fick man ett gäng och så får man tvungen att skicka tillbaka dem. Alltså, som Netflix? Senare. Ja, typ. För de som inte vet det, som är lite yngre kanske, så Netflix börjar ju med att de hyrde ut DVD-filmer som man via post. Och sen så fick man skicka tillbaka dem via post. Det var så Netflix började. Fast det var inte i Sverige.
Nej, det var det nog inte. Undrar vad det stället i Sverige hette och hyrde DVD-skivor på. Sjukt smidigt tyckte man då. Har en så jävla rolig vits, men den tar vi inte idag. Nej, det gör vi inte. Den är skämd. Det är något med kött antagligen. Nej, ja, eller nästan. Nej. Nej, det tar vi inte den idag. Nej, vi hoppar. Vi hoppar. Och nu är mitt kaffe slut igen. Alltså, åh nej, stackars krisvippigt. Hatar ni kaffet tar slut bara sådär. Kom då, Pippi. Flyg upp! Nu ska vi se. Gamla vaktel. Quail är väl vaktel här för mig. Warning thump. Warning thump. Vaktel, ja. Ja. Där flög du. Jag ser inte dig för det är så mycket skog. Ser du inte träna för alla skog? Nej, om man går och väntar på den här, kan den komma fram då? Nej, den kommer aldrig komma fram. Ja, det skett sig. Ja. Någonting som jag har börjat bli bättre på nu. Ja, varför har jag inte med mig? Fan. Vadå, Chris Vipit? Jag drar ett randomskott här. Gör det du. Fy fan, vilka randomskott det där var. Ah! En hare sprang in i gräset. Jag bara såg gräset röra sig. Holy shit, det där är ingen hare! Ja, det är bra. Det där är gris. Ja, det är inte samma sak. Nej. Du är död. Nu är det mycket djur här. Det är väl trevligt för dig. Gris, fågel. Men griseknor kan jag gärna få komma tillbaka igen. Är det här då? Fan med flyger, Pippi. Där är du. Oh my god, det är så mycket... Oj, jag hörde det skottet igen. Ja. Var den träff då? Nej. Det är så mycket blod. De har lagt in så mycket blod i detta spelet, jag tycker. Ja, det har blivit mer blod, ja. Visst har du det här? Ja, där som! Tack. Jag ser inte mina fåglar. Är det här en fågel? Ja, det här är en fågel. Guld! Hallå, eller? Brons. Ja, du fick lite bättre där. Du leder ju till med... Hur då? 175 poäng har du. Ja, då har jag ändå ett par djur som jag inte plockat upp här någonstans. Och absolut ingen aning vart de är. Hur ska jag kunna se det då? Här låg en T. Gold! Bonk! Nu leder jag, Vipit. Ja. Jag vill veta vart det där är. Jag har skötit en annan fågel här någonstans, men... Hia, hia, häxa för övrigt. Va? Det är Bamse, va? Det vet jag inte. Jag tänkte säga att någonting som jag har blivit bättre på när det kommer till avsnitt och så på YouTube sedan jag började säga att polska slutade, det är att jag pratar mindre. Ja, det blir enklare att redigera då. Ja, eller alltså det blir, man får ju mer vettigt med i videosarna. Man säger någonting när man faktiskt har någonting att säga. Ja, men lite så typ. Båda blev instatysta. Klipp det! Ja, den här grisen är long gone. Men den här fågeln kommer jag aldrig... Här ligger den. Silver. Det hörde jag. Det där hörde jag. I heard you. Jag slut på ammo. Satan. Ja. Satan i gatan. Frisk humör. Undrar om jag träffar den här haren. Nej, det gjorde jag nog inte. Borde jag ha fått två... Nej, jag har två märken här bara. Okej. Är det här då? Fact species, wild hog. Okej. Ja. En brons.
Brons. Level up! GG, då är du level 51 nu då. Ja. Jag gainar på det, Bosse. Ja. Du spelar ju för mycket helt enkelt. Ja, jag gör det. Det blir så... ändå en typ 10 timmar i veckan. Eller så spelar jag för lite. Vill man levela upp typ, vilket jag inte har gjort, eller vilket jag har gjort alldeles för lite, det är att köra single player uppdrag. Ja. Jag tror du får mer Xbox om du träffar djuren rätt. Käften för djuren. Very subtle. Är det här för någon utvikstorn då? Har jag varit här? Det vet inte jag. Det har jag. Ja. Fick vi en stuga. Bare necessities. Ah, den heter ju så på engelska. Ja. Var nöjd med allt som livet ger. Klipp det! Han blev strikad där. Det var jag lite orolig för när vi spelade Harry Potter faktiskt. För att videon skulle bli strikad på grund av all musik. Men jag tror inte att det är någon claimad musik i det spelet. Jag tror den är lite remixed. Ja. Very much remixed indeed, yes. Tror jag faktiskt. Jag hoppas ju, Hunter-gänget, om ni ser det här va. Att ni lägger in lite mer multiplayer challenges. Det var länge sedan nu det kom något nytt. Jag tänker att challenges i den formen av, alltså, som i multiplayer så här, måste ju vara en av de få sakerna som är extremt lätta gentemot allt annat att ändra på. Ja, ja. För att det enda du, nu är ju inte jag någon kodare så, men i och med att allting du gör i spelet är ju reggat redan, eller blir ju reggat när du gör det. Skjuter du något i foten, skjuter du något i huden, springer du 100 meter, hittar du en, du vet, allting är ju reggat. Det är ju bara att lägga till en challenge score som fucking tvärskar, tycker jag. But what do I know? I för jag tycker no de här, det är Hirschfelden, de två första banorna, Hirschfelden och Leighton Lake, de har ju så att du ska skjuta en av varje djur. Och jag tror vi har kört några sådana någon gång. Mm. Och det är skitbra challenge, tycker jag. Finns det inte då på de andra banorna? Nej, det kan det inte göra. Nej. Vi ska se. Nu hörde jag ett väs här. Hirschfelden, Leighton och Taigan. Är det där de finns? Ja. Och det är bana 1, 2, 3 typ. Green winged teal. It's the smallest dabbling duck residing in Canada. Kanoda. Kanoda. Kan du så kanoda. Kanoda. Kanada. Nylagda. Nyinlagda. De har ju adderat ett djur på bana typ. Jaha, du menar så. Det finns mycket djur att välja mellan nu. Tänk, det här kom 2017 va? Det är helt sjukt. Ja, jag förstod och tänkte på det här om dagen när varför springer jag in i din famn? Ja, det är ett nytt hus här. Ja, okej. Break me din famn. Nej, jag kommer ihåg när vi spelade vanliga Hunter Classic. Ja. Gud, vad svårt det är. Hunter Classic. Alltså? Ja. Det är riktigt jävla svårt. Nu ska vi se, tar vi ett nytt hus här nu då. Tackar, tackar. Smack. Vi tar dig då. Gör det du. Upp. Annars kommer jag åta den. För jag kommer träffa dig i hjärtat, men... Aj! Är det en alligator, eller? Nej. Green, vin, pil. De men. Hjärtan lär ju vara så små. Ja. Men jag hittar lite alligatorbajs. Animalus. Vad är det vi hittar här då? Kan det vara en whiskyflaska eller? Ja. Ja. Nej, tequila var det. Ja, fan. Jag tycker fan. Tequila är gott. Du har druckit ändå några sådana här bra tequilor. Det är inte min grej. Nej, du tycker inte det. Nej, jag tycker inte. Jag tycker det smakar här.
Nu har ju inte jag druckit motorolja, men jag tycker att det inte är gott i alla fall. Nej, men det finns ju vissa tequilor som är faktiskt ska vara bra liksom. Som ett hantverkstequila så att säga. Jag tycker ändå att Jo, fast bara för att det är hantverk betyder inte bara för att den rococobyrå är gjord för 1800-talet betyder inte att du tycker den är fin. Nej, det är sant. Bara för det är din mamma så tycker inte jag det. Nu lugnar vi ner oss. Men hon är bra. Det är tjötigt ifall hon kommer och skräver bort alla djuren från det. Så jävla dum. Nu står jag och väntar bara på en anka här. Ja, tjötigt. Vart är ankan då? Jag ska skjuta dem med 338. Då borde man ju definitivt träffa hjärtat. Blåser bort hela ankan. Ja. Vad jävla. Är det jag som är blå eller då går jag åt detta hållet? Hej då. Det var en silver. Har det gått? Hej. Lämnar jag dig? Jaha, du har redan skjutit. Jag tänker, ska vi köra 5 minuter till? Ja, kan vi det göra? Så om ingen träffar hjärtat så är det den med mest poäng som vinner. Sådana där efter justeringar alltså. Sådana där efter justeringar vet jag inte riktigt om jag kan. Hör dem, jag ser dem inte. Där har det. Känna. Det är bara massa smått här va? Hör du när jag skjuter 22? Nej, det gör jag. Det är knappt själv så jag hör faktiskt. Break me din hand. Jag hoppar vidare. Gör du det? Carlos, hi. Hi, Krispit. Har du Krispit? Ja, det är du som är Krispit. Det är så sjukt då, för min son han går och säger hade. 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 Jag tror att han försöker säga hej då, fast förkortar både hej och då, så det blir hade. Ja, det är så norrmännen gjorde från början. Hade. Ja, men lite så ska jag tänka. Och det är ju ingen här som har sagt hade till han. Hade. Eller kanske morsan är ju känd. Nej, fan, hon pratar väl inte norska? Jo, det kanske hon gör. Åh, hallå där, hade. Bosse. Vad har du hittat nu då? En alligator. Alligator. Ja. Oh my god. Nu kommer ju den sjunka. Ni är alldeles för långt upp sen. Jag skulle ha gått på brainshot där. Jag ville ha hjärtat. Det är jädrigt dumt av mig, Bosse. Det var dumt fikurt. Fikurt? Fikurt. Ja, du försöker safea det med x antal poäng. Ja, men jag vill bara ha en. Det är ju en båt. Varför ligger det en båt här? Anna heter den. Andrept. Men alltså, varför i hela... Anna är dräpt, Krispit! Ja, GG. Men jag tycker inte att jag har sett några... Kan man interakta med här då? Hur använder man båten då? Du... Nu ska aha, vi se. Ja, man går över, man åker. Ja. Boring. Dubbelunga. Och sen träffar han i tassen. I foten. Ja. En liten alligator blev det i alla fall. De är alligator, Mr. Roboto. Ta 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 ta. Ja. Det är alltså japanska för hej krokodil, du är en robot. Blir det väl? Jag vet faktiskt inte. Domi Arigato är väl originalet. Men det är någon gammal 80-talslåt som går så. Wild Hog. Vippit har fastnat i en kvist. Okay. Eller som vi brukar säga, Krisvippit. Kris. Har du tänkt på det här Hogwarts? Kvistigt. Svinvårta. Ja. Tänkte jag på igår. Jag hörde det. Ja. Läste med den. Jag läste det. Nej, men du Krispit, det blir väl inte så mycket mer än så här. Nej, jag tror inte det. Jag har aldrig tyckt om Mississippi-banan. Nej, men då inte får du välja banan nästa gång. Inte ens när den kom ut så tyckte jag den var bra. För det är så jävla dåligt med djur här. Vet du varför? Det är för att typ 50% av den här banan är vatten. Kanske inte 50%. När du är ner dig. Jag har varit i 2 sjöar nu. Jag menar, jag är ju rädd för alligatorer alltså. Men jag har inte sett en jävel här. Jag tror de ligger och solar nu. Ja, de är trötta. Det är de faktiskt. Några som inte är trötta är vi. Och några som vi hoppas inte är trötta är ni. Så var lite pigga. Tryck tummen upp så ses vi nästa gång. Och då får Whippet välja bana. Mannen, jag hittade en
En fläckig jävel här. Han var skjuten då. Vänta, vänta, vänta. Vänta, är han död? En fläckig jävel. Ja, en gris. En gris, ja. Jag har sköt den 3 gånger och missade de 2 första och träffade den tredje. Du är så duktig du. Ja, vänta du, jag ska bara skjuta en lunga här borta. Ja, då. Det är sjukt ändå. Ingen stress. Det är sjukt ändå att vi håller på i 30 minuter. Ser inte ett skit. Helt plötsligt så hör jag både alligatorer och grisar och fan hans moster, vet du. Jag tror jag skulle ändra tiden innan vi satte igång faktiskt. Ja, ja. Här är den. Åh. Titta på den här. Varför kan jag inte få ta den då? Därför du lever. Men hur? Men det... Spot animal. Vart är hjärtat på den här jäveln då? Är det här på någonstans eller? Och så fick jag skada. Jag har en headbutter då. Black spots heter den. Ja. Vilken fin gris. Mm. Jag sköt den i ryggraden här, ja. Sjukt. Bra jobbat där, Chris Whippet. Tack ska du ha. Ta det här så här. Nej.